Imorgon spelar Sveriges damlandslag i fotboll mot Spanien. Det första mötet nationerna emellan på 20 år. Men det blir ett annorlunda spanskt landslag som kommer till avspark. Det ska bli kul att möta dem. De är väldigt passningsskickliga och väldigt kvicka spelare, så att det blir en härlig utmaning. Men det blir inte riktigt vanliga Spanien man möter. 15 spelare, flera av de största stjärnorna, petades ur truppen efter att de protesterat mot förbundskaptenen Jorge Bilda. Ja, men jag har längtat efter att spela mot dem. Jag har varit lite så här varje år, men vad fan, jag har aldrig spelat mot Spanien. Jag vill möta dem, jag vill möta dem, jag vill möta dem. Men nu blir det en unik situation som vi inte får möta deras bästa lag, vilket jag tycker är synd. Några som Asllani troligtvis får möta är gamla lagkamrater från Real Madrid som inte ställt sig bakom protesterna. En fördel för Sverige som kan dra nytta av hennes koll på motståndarna. Det kommer bli en tuff match oavsett, men det är klart det är skickliga spelare överlag. Nej, men en av dem som är otroligt duktig, som jag tycker är otroligt duktig, det är ju Atenea, kantspelaren. Så henne får vi se upp med definitivt.